till ännu en video. I den videon tänkte jag testa ballerina, jag vet inte, men salty karamell. Jag vet inte vad det är, men ja, den ska vara chokladdoppad i franska från krämig fyllig med kolasmak och havssalt. Okej. Det var skitgod ju. Här. Ser den ut? Det var bara typ väldigt kort, men jag såg. Gilla den video om ni vill ha en mer testa grejer. Ja, hejdå!